Jag vill skjuta någon. Jag skjuter dig. Skjut han. Hur känns det nu när ännu ett live är slut? Ja, det känns väl bra. Så, nu är livet Rex D4 här, klart och redo. Alla är glada. Glada miner. För mycket godis. För mycket godis. Nu, då händer det här. Borsta tänderna, ungar. Borsta tänderna för helvete. Nej, jag fram till att jag inte skulle kunna smaka engelska. Nej, vänd dig om! Nej! För sent. Det var askul att skälla på er för att ni är så jävla odugliga. Men det finns faktiskt bara en regel för du som är ny på Rex. Eller på den här Rex-kampanjen. Det är faktiskt det här enda regeln som finns. Ja, och jag tog den stolen och så kollade jag på lappen efter jag hade satt mig och vapsen. Ja. Om du kollar där på så... Det där är den enda regeln som finns på den här Rex-kampanjen. Det är att ge fan i min stol. Du, jag kan säga att jag var ganska nära tillbaks. Och här har vi ännu mer kattmat. Ja, man blir... Hur var detta jämfört med de andra? Det var helt underbart, jag hade så himla mycket att göra och... Jag blev anfallen! Vill du ha buss eller? Där uppe har vi en klättrande mutant. Så, vad tyckte du om livet? Jag tyckte det var skitkul. Så, vad tyckte du om livet den här gången? Ja, jag var trevlig. Allting som händer här är en illusion. Martin, tror jag. Är det här? Kul att se dig. Jag var lite osäker. Är det verkligen så?